Ja, jag tänkte vi håller oss kvar i rymden lite grann. Jag frågar min nästa gäst, Sven Melander, välkommen hit. Tack så mycket. Vad har du för förhållande till rymden? Först sa du namn, och sen så börjar du tänka på den svindlande tanken av tid och rymd. Och... ja, alltså själva just rymdfärder och så vidare. Det är klart att det var ju naturligtvis lika intresserad som de flesta. Jag kommer ihåg den första Sputniken då, va? Man skickade upp en liten plåtfarkost då, 1957. Och så jag kommer ihåg Laika, den första varelsen, då, den här det, hunden. Mm. Ja, som sen svalt ihjäl. Mm. Ja. Och jag kommer ihåg de här första Gagarin och den första kvinnan, Valentina Tereshkova, tror jag det heter. Du kan ju massa. Ja, allt det var jag rätt fascinerad av, men i... Då är jag ju mycket, mycket mindre intresserad av det, liksom, att måna ja, det. Mm. Men däremot är jag nog intresserad av, eller fascinerad av universum som vår plats. Och det är naturligtvis med ålder så blir det existentiellt på ett annat sätt. Alltså, när man betänker att vi är en... Varför finns vi här? Vad har vi för uppgift i det hela? Har vi någon uppgift? Jag menar, Einstein ägnade ju efter relativitetsteorin så ägnade han ju i stort sett hela sin karriär åt att hitta någon sorts formel som där att hitta en ordning i det. Att det fanns en mening så att säga. Va? Vilket han ju aldrig gjorde. Va? Mm. Att någonstans hade Gud måste ju haft en mening med detta. Va? Och det är väl det man kanske funderar. Alltså de flesta tror jag, väldigt många har kvar bilden av dig som en rolig gubbe. Ja, det får man ju vara glad för. Det får man vara glad för. Du har ju följt med i olika... Du har haft olika skepnader och olika... uttryck, men det har alltid varit ganska mycket ha-ha och mycket buskis humor. Har det? Ska vi kolla på en som jag tror gjorde att du verkligen okay. sattes på kartan med hela svenska folket och det var den tiden då du och jag träffades på Aftonbladet, för du var samtidigt journalist, en riktig nattredaktör bland annat. Just det. Men vi ska kolla på den här killen som ju många fortfarande tittar på idag. Tjena bara! Tjena! Hur är det? Ja, vad fan, man var ju nykter i morse, men nu började det ordna upp sig, vet du. Det var julfest i år, vet du. Syns det mycket? Åh, fy fan! Men har du ingen bagage med dig? Ja, vad fan, jag har det här ju. Är det allt du har? Ja, vad liten känning om den här gubben som alltid var full. Men jag skulle inte kalla det för buskis. Det här är ju en väldigt fin, ja, fin liten undrar. Film. Vi ska säga att det är Sällskapsresan. Ja, precis. Ja, buskis är för mig ju någonting annat. Ja. Ja, ja. Men du har gjort buskis också. Men det här att, skulle man kunna göra en sån här film med, idag tror du, med en rollfigur som var packad nästan hela tiden på den här resan? det tror jag inte, för den är ju redan gjord, va? Alltså det... Nej, det tror jag inte, för att Sällskapsresan kom ju i en tid när alla hade en relation till det här sättet att resa. Ja, och billig sprit. Ja, och alla hade en relation till att man kom till ungefär samma hotell och så vidare och så vidare. Och där fanns alla typerna med, va? Det är ju det Lasse har gjort så fint i den här filmen. Men idag reser vi ju väldigt, väldigt annorlunda. Och... Kom folk fram till dig och undrade om du var nykter och sådär? Var det på riktigt? Nej, ja, det har ju skett senare då. Den vanligaste journalistfrågan då efter Sällskapsresan var ju det. Var ni fulla när ni spelade in det? Va? Och även bland privatpersoner. Va? Men det var vi inte. Eller att jag var inte det. Det är en myt. Ja, vi festade naturligtvis då och då. Mm. Men annars var det ju... Men det de är ju speciella, för de finns så mycket värme också i de här... karaktärerna som ju, och deras förhållande till varandra. Ja, jag hävdar ju att det är en av Sveriges finaste kärleksfilmer genom att det är det som gör att den överlever. För där finns ju kärleken då mellan systrarna då, va? Sivan och Majsan, va? Och där finns kärleken mellan två medelålders män som träffas, det vill säga Olle och Stig Helmer, som plötsligt då, de är ju nördar båda två, den ena i gamla saker och den andra i nya. Och kärleken mellan Bära och Robban. Mm. Och det tycker jag är, det är ju så väldigt fint beskrivet. Och det tror jag filmen är väldigt viktigt för filmen. Och därför så visas den, tror jag, också om och om igen. Ja. Men du, sen du och jag jobbade ju tillsammans under flera år på Aftonbladet. Och det var slitsamt roligt kvällstidningsarbete. Ja.
Men sen gick tiden och så dök du upp med en egen tv-kanal. En YouTube-kanal. Och, Facebook och YouTube, ja. Ja, och, det var ju överraskande, för det här är ju nu, du kan ju bestämma själv och det blir ett eget uttryck du kan göra. Då använder du bland annat till någonting väldigt allvarligt, nämligen att berätta att du hade fått cancer. Ja. Och så gjorde du mycket mer av det sen. Ska vi titta på vad du sa och varför du gjorde på det här sättet? Ja. Hej allihopa! Det är en sak som jag måste berätta för er. Det är nämligen så att strax före jul så upptäcktes en tumör i min kropp. Och tyvärr så var den elakartad. Och det första jag tänkte var, det kom jävligt olämpligt. Jag hade så mycket att göra. Nu ringer telefonen. Som om det fanns någon tid när man får det här beskedet lämpligt. Så just nu pågår en cellgiftsbehandling. Och den kommer alltså att vara avslutad någon gång i maj. Och då ska jag förhoppningsvis bli frisk förklarad. Och blir jag inte det, då tänker jag begära pengarna tillbaka. Mm. Du är fortfarande humorn, har du med dig. Mm. Men det är ett väldigt allvarligt sak du gör och de flesta drar sig undan och du gick ut sådär. Ja, det var, först ska jag säga att det här gjorde jag tillsammans med det produktionsbolag jag jobbar med tjejerna på Dragflygaren. Det är väldigt viktigt. De redigerar och gör de här roliga figurerna. Mm. Och sådär. Ja, det gjorde jag av egentligen kanske det viktigaste skälet. Naturligtvis för att jag ville berätta, eftersom det har ju konsekvenser för saker jag skulle göra och andra människor jag känner och sådär. Men det viktigaste var att jag ville äga informationen själv. Mm. Och jag ville inte bli... Jag ville inte bli en kändis som det är synd om. Och därför så gjorde jag det här. Och i samma sekund som det här klippet lades ut så stängdes min telefon ner. Och så hade jag en annan då som bara mina närmaste hade tillgång till. För jag ville liksom inte... Jag ville inte tala ut det. Jag berättade exakt. Det finns ju inte mycket mer att säga. Men sen har du ju ändå berättat hur det gick till. Och, Och vad du gick igenom och vilken hjälp du fick av sjukvården. Ja. Och vad du gick igenom också existentiellt. Ja, men det är ju när jag sen... Då var jag ju beredd, då hade ju liksom där det gått bra och så vidare. Och då tyckte jag att liksom, det var ingen syn om det. Då kan jag berätta det för att... Men här, bara den här lilla, för att nej... Sen åkte jag ju, gick ju på öppenbehandling då på Karolinska. Och där träffade jag ju väldigt många människor med mössa på. Mm. Och väldigt många kom fram och sa det, tack och... Jag har precis fått beskedet och jag såg det här och det var oroligt. Vad var det tror du de tyckte om? Ja, att jag faktiskt inte... Att jag tog det med jämnmod. Så här är det. Och det är inte så mycket. Och nu ska jag gå på behandling och att se liksom att det kan drabba... Alltså, cancer diskriminerar ju inte, utan det kan ju drabba precis alla. Mm. Va? Men alltså... Det hjälper ju inte att man liksom går ner och i källaren. Utan det... Du är ju en ingenjör i botten, en naturvetare. Det är inte så många det är som vet roligt det. Ingenjör i botten, det ja, men alltså, du har ju... 50 år sedan. Okej, ja, du har helt rätt. Det kanske är så att du är särskilt intresserad också av fakta. Att du liksom vill veta saker. Det fick man en känsla av. Det är jag nog i andra sammanhang. Men när jag fick det här beskedet om cancer, jag googlade ingenting. Utan jag, det är ungefär som när man började låta, det låter illa i bilen. Va? Så finns det naturligtvis folk som googlar på det. Va? Men jag åker till verkstaden. Och du hade ju läkare som ja, kunde prata och jag med. Träffade ju då professor Österborg och sa, ja, du har det. Han var väldigt matter of fact, va? Vilket är väldigt skönt. Du har det här och det vet vi hur man gör. Och skulle inte det funka så har vi andra metoder. Mm. Och det, då litade du helt på fick. Ja, vad fan ska man göra? Nej, men det är olika reaktioner man får. Googla är ju ett sätt och att second opinion, att man liksom... Att ens rädsla tar över så att man börjar... Man kanske inte hör men här, man, alltså, man har det, en professor på onkologen på Karolinska försöker säga, du har det här och det här. Så jag vill gärna ha en second opinion. Nej, det vill man inte då. Det är liksom nej, det, men du vet själv hur irrationell rädsla kan vara. Det kan ju vara någonting som,
Men jag var inte rädd. Alltså, det, jag är nog lite defaitistisk. Mm. Du stoppade också, naturligtvis måste man ju när man ska genomgå en sån här behandling. Mm. Och började träffa de viktigaste personerna mer. Ja, jag träffar ju... Eftersom jag är ju Davis, jag har en bostad i Stockholm och sen har jag också bostaden i Svängsta i Blekinge. Och så att jag har varit lite pendlande, va? Men nu blev det ju Stockholm för hela slanten. Och mina barn är ju bosatta i Stockholm, va? Så att då fick jag ju, och de ställde ju upp väldigt mycket. Ja. Och min sambo då, hon flög fram och tillbaka, va? Så att jag hade väldigt få ensamma stunder när... Det var ju också ett bra år att få cancer då, för att det var ju OS, va? Och det var hockeyslutspel, va? Och sen var det fotbolls-VM, så att jag hade liksom... Och samtal du fick med dina barn som du kanske inte skulle ha haft på det sättet. Nej, det var suveränt. Det var, betydde väldigt mycket. Vad är det för existentiella frågor som du känner... När vi sitter här i den här rymden bakom så här. Som du funderar mer på nu än du gjorde tidigare? Ja, men naturligtvis så... det är väl inte... När jag fick beskedet att jag har cancer, att det var... jag menar, jag är inte dum, jag inser att jag är allvarlig i det, va? Men... alltså vi är ju alla döende, va? Så enkelt är det ju. Sen är det bara frågan om när. Och naturligtvis när jag fick det här beskedet så inser man liksom att aha, det är så pass att det kan vara väldigt nära förstås. Så det är klart att jag börjar fundera på det, va? Men inte i någon sorts... jag vet inte hur jag ska beskriva det, utan man nog är mer än... Mer en förundran över att, ja just det, så är det ju liksom och sådär. Ett slags nyfiket lugn. Jag pratade mycket om det och här för någon månad sedan så gjorde jag faktiskt 3 stycken entimmesprogram om döden på Facebook, min Facebook-kanal ihop med Drakflygaren. Och det var väldigt, väldigt intressant vi hade då. Politiker och begravningsentreprenörer och filosofer och Carl-Jan Granqvist och sådär pratade om döden. Och det är väldigt fascinerande så många aspekter det finns på detta okända. Som ju egentligen är den sista stora upplevelsen som är kvar i livet. Ju. Allting annat har man gjort. Var det här bra samtal som präglades mer av förundran och nyfikenhet som du hade själv? Ja, det tycker jag. Mm. Det är också roligt att höra hur många åsikter det finns och vad som händer efteråt. Och, liksom vad tror du händer? Ja, vi gjorde en rundfråga. Jag svarade lite undvikande att jag tror ju faktiskt på att jag är odödlig. Men allvarligt talat så pendlar jag mellan att det händer ingenting. Det är bara, man blir som en vissen blomma och sen är det bara med det. Tills, och det är där rymden kommer in i det liksom, att i denna enorma oändlighet och i det, jag räknade ut att på jorden ungefär sen vi började räkna mänskligheten då, så har det dött 104 miljarder människor har dött. Och så räknade ut det. Ja. det fanns en artikel i en amerikansk tidning där någon hade räknat ut det. Och så tänkte jag liksom att med tanke på slumpen, va, så måste det ju någon gång i framtiden så måste det ju födas någon med exakt samma genetiska uppsättning som jag har. Så att någonstans går någon gång kommer det inte återfödas, men en likadan, va? Och det tyckte jag, den tanken fascinerade mig. Jag tyckte det var väldigt roligt faktiskt. Den tanken var bra. Ja, den kändes väldigt kul. Så det är det man kan hoppas på. Ja. Ja, men det är spännande med ny teknik. Du har liksom fått nya följare. Och jag såg också en undersökning där man frågade svenskar vem de helst ville bjuda på julmitt. Och du låg en av dem som låg i topp. En annan är en av mina gäster i morgon, Anders Hansen. Folk gillar det.
Ja, jag tror att kanske att väldigt många tror att Bärra ska komma in. Ja, precis. Eller Steve eller Rulle, ja, eller och så kommer den någon där av de figurerna som kommer och ser med han med de existentiella frågorna. Så att, Du, tack för att du kom hit. Tack och så mycket. Lycka till med din, för YouTube-kanalen fortsätter och Facebook. Ja, jag har väl, den har väl lite gått på halv fart och sådär. Jag har haft mycket annat att syssla med. Va? Så att, vi får väl se. Men nej, jag ska väl försöka fortsätta men få upp ångan igen. Va? Det har ju varit, lite sådana... Du behöver ta igen det lite. Mycket jobb och samtidigt har jag, måste jag erkänna, underskattat min kropps förmåga att återhämta sig. Jag opererar min rygg också i våras. Och det, man måste säga att konvalescensen är betydligt längre än jag. Jag brukar räkna med ett dygn. Och, och läkarna räknar med ett år. Så att, men du, det är skönt att ha dig här igen utan mössa. Tack. Även om du var snygg i den. Ja. Tack så mycket.